Välkomna till Studio ÖIS. Här sitter jag med Robin Jonsson och Hannes Sahlin. Två mittbackar, kanske? Ja, jag har inte spelat i serien ännu, men försäsongen. Ja, du var frekvent mittbacken i försäsongen, tillsammans med Robin. Ja, det gick ju sönder titt som tätt. Så ja, det blev väl jag då som fick gå in där. Mm. Hur tycker du det känns? Det var kul. Fan, jag har inte spelat så mycket mittback tidigare någonsin, men ja, det gick bra. Och sådär, så det var kul. Mm. Robin, du är något mer van som mittback än vad han är så. När började du spela som mittback mer? Nej, jag har alltid spelat som mittback i stort sett hela mitt liv. Så att, det var väl när man var liten, när man började. Kommer jag så var det för... Nej, jag var för bra med fötterna så att du var tvungen att utjämna lagen eller? Nej, jag vet inte det. Min pappa var mittback också så att det kanske var. Eller grena. Ja, kanske. En sån typisk grej som genforskarna talar om nu. Ja. Positions... genomgången. Någon annan likhet som jag har är att ni båda gick från Superettan till ÖIS i Division 1. Hur gick den tankegången när ni skulle göra det? Kan man med det? Ja, tankegången. Det var något spännande på gången kände jag ÖIS och jag ville stanna i Göteborg och samtidigt lämna Kviding. Som jag kände att det var dags då för ett nytt, nytt steg. Nej, det gav ett seriöst intryck och då. Sen har jag ju bakgrund som ÖISare också, så det var att ja, det blev ganska naturligt slut ändå. Serien var lite riktigt, det spelade ingen roll riktigt så, utan det följde sig ut bra då. Mm. Robin, du gick från Ljungskile till Åkslös. Som du lämnade året tidigare. Ja, precis. Nej, men det är väl lite som Hanne säger, att man kände att det var något spännande på gång och trots att ÖIS ligger i Division 1 så är det ju en stor klubb liksom. Så att, sen så ville jag inte lämna Göteborg heller. Så det var kul att de hörde av sig igen. Mm. Du har ju en bakgrund som ÖIS-are ganska långt tillbaks också som ungdomsspelare. Mm. Du kom när du var... Jag flyttade hit när jag var 16. Mm. Från Trollhättan? Från Trollhättan, ja. Hade du hållit på ÖIS innan då, eller var det någonting som du blev när du flyttade till? Det var någonting som jag blev allt eftersom. Mm. Och nu är jag helt ÖIS eller så. Mm. Det har blivit en hjärntvätt. Ja, det var hjärntvätt. Ja, lite så. Anders, du rörde ju ämnet lite där att du hade varit... Ja, ganska aktiv som ÖIS-are ganska långt bak i tiden. Ja, så är det ju. Jag har gått på matcherna i en väldigt lång tid då. Så det är kul att få... För mig personligen så är det ganska liksom stort att få spela ÖIS. Oavsett serie egentligen. Så det är kul. Mm. Det är ju många som har kommit till laget både som ledare och spelare som har en gedigen ÖIS-bakgrund, antingen som supportrar eller som aktiva. Är det någonting som ni känner att det är någonting som hjälper ÖIS framåt, kan bygga på det? Ja. Kan börja med om det. Jo, det tycker jag väl. Det tycker jag man ser att man, det är mycket hjärta bakom allting och sådär. Så att absolut, så tycker jag att det kommer hjälpa oss lite. Mm. Ja, men vi... En viktig del i det hela är ju att det funkar inom omklädningsrummet. Vad jag har hört från föregående år så var det kanske inte alltid på topp då. Vi var ju lite svajiga på plan också, men... Nu sitter ju, alltså, nu har vi sammansvetsat gäng och sådär, så det funkar det där så funkar det också på plan, tror jag. Mm. Och det märker man ju på alla drar åt samma håll liksom, och det är ingen som skinnar iväg då. Så det där känns det riktigt bra. Mm. Här får man säga när man besöker omkring som att det är en väldigt bra
mix av personer som allihopa passar ihop på ett mycket bra sätt. Mm. Tills du kommer. Tills jag kommer. Precis. Det är många unga talanger och vissa som har varit med i flera år, som Robin till exempel. Eller ännu fler år som Sebastian Johansson, med rutin både från utlandet och allsvenskan och allt vad det är. Det är någonting som är viktigt när man ska bygga ett lag. Ja. Förstår vi som är utifrån. Men vad är det som bygger ett lag så att säga? Nej, men det är ju som händer sig att man har en bra lagsammanhållning. Att alla, även om man inte kanske spelar någon match, att man ändå är med och bidrar liksom, på träningar och så här. Så att man förstår att man är liksom, en viktig bit i laget. Och det tycker jag att vi har det liksom. Att alla förstår att man är delaktig liksom. Och det tror jag är den viktigaste biten om man ska lyckas. Att alla drar åt samma håll. Vi har ju ett par ledare som har väldigt bra personkontakt också. I alla fall utifrån sätt. Mm. Det är någonting alltså som är att föredra gentemot en tränare som är väldigt mycket på sin egna del. Jag tycker det ska vara en kombination där. Man ska bli för, om man säger då, tätt inpå. Men det tycker jag, ja, Hasse och Nacka och de andra då, har en lagom nivå på då. Så det är bra allting där omkring. Gott. Ska vi snacka lite om den kommande matchen nu då mot Norrby IF på söndag. Mm. Vilken tid? 17. Precis. 0-0. Precis, som Robins nummer. Bra. Vad har vi att säga här mot Norrby? Vi spelade mot dem tidigare här under försäsongen och vann med 1-0 efter mål av Oskar Wallén. Mm. Vad vet vi mer förutom det? De var ju ganska skickliga på i uppspelsfasen och sådär. De hade lite luriga kombinationer. Så att det blev inte helt lätt från sig. Och sen så torskade de senast mot Trollhättan, så att de kommer nog revanschsugna inför matchen. Så att det blir nog tufft. Mm. Ja, det är ju, spelar egentligen ingen roll hur det har gått för dem hittills. Utan det är, för dem är det årets match att spela. Så det är ju egentligen för alla då, så det är ett bättre lag än vad de har visat tabellmässigt hittills. Så det är fullt fokus. Ja, vi hade ju inte allt för lätt förra året när vi mötte Norrby. Då var inte ni med förstås, kan ha varit det. Det var en vinst då på Borås Arena. Oskar Wallén gjorde årets snabbast mål i Sveriges tre högsta serie. 12 sekunder tog det. Sen var det en match sent på hösten där som blev förlust med 3-0 och nattvinsfel eller 3-1. Hur ska vi undvika detta? Hans? Undvika en 3-1-förlust? Ja, nej, men det är väl att sätta full sula från första början. Vi är lite varmstigna nu efter Silvia poängtappet där. Så det ska nog inte vara några problem att hitta glöden på söndag. Mm. Om vi tar bara hoppa in lite där tillbaks till Norrköping. Kanske ingenting man helst vill se tillbaks på, men vad var det som gjorde så att vi backade hem och lät dem komma mot oss under sista tider? Jag vet inte riktigt. Vi kände väl att vi inte fick tag på dem riktigt i första halvlek och ville kanske minimera ytorna, för de slog mycket långt. Så vi bestämde oss för att hände lite mer. Sen är det alltid svårt det där när man tar hem det, att det blir lätt så att när man vinner bollen så är man ganska långt ner och då måste man koppla om till anfallsspel, och det klarade vi inte riktigt av i andra halvlek. Och det kanske var därför som det såg ut som det gjorde. Liksom. Var det en brist på energi kanske, såg det som att det kunde flytta upp laget till snabbt där och bita fast bollen? Nej, jag vet inte, det är väl en blandning där mellan och så lite slarvigt passningsspel liksom. Mm. Men ja. Vi har bra självförtroende och vi är fortfarande obesegrade, så att vi kommer gå 3 poäng på söndag. Precis. Det är någonting som vi är väldigt ensamma om att vara. Det är bara vi och Lund egentligen som är obesegrade i serien. Det ska man inte glömma, även fast vi kanske har förväntningar på oss som är väldigt höga. Ja. Och jag antar att ni själva också har höga förväntningar på er. Mm. Men obesegrade, det är inte lätt att vara. Inte ens början av serien är för lätt. Nej,
Det är bra. Ska vi avsluta om att påminna när matchen är på söndag mot Norrby IF på Gamla Ullevi klockan 17.00. Vi hoppas att vi ser alla er där då. Och ni är varmt välkomna att besöka Intersport Supportstore på Gamla Ullevi och köpa den här tröjan eller matchtröjan för i år. Ni har ju varsin matchtröja. Ja. Och ni gillar dem. Ja, de är fina. Det är bra. Med tryckt nummer och namn och nummer. Är det namn på? Det kanske inte är. Nej. Men nummer är det i alla fall. Det skulle kunna ha namn också om ni gick till Intersport och köpte det där. Mm. Ja. Precis. Är det riktigt? Det är jättebra. Då ses vi på söndag, va? Jo, det gör vi. Och så ses vi också där. Tack så jättemycket. Tack.